Kalvträsk-TV. When there are no other alternatives. Ja men gott folk, då är ögonblicket här som jag har väntat på i ganska exakt ett halvår nu sedan ni som la sig. Första fisketuren på Fäboträsket för denna säsong. Det är den 19 maj och vi ser att vattenståndet är rekordhögt här i båthuset i Fäboträsket. Jag tänker utgå från att det blir nollad idag utan ett enda hugg och sen får vi se hur det blir helt enkelt. Bara känslan att få vara ute på Fäboträsket igen är ju ganska, kommer man ju ganska långt på. Ja, det är dags nu. Hoppas att vi lyfter idag, men vi ska i alla fall få smaka på känslan. Ja, det är årets första jag hade i Fäboträsket. 2-4 efter 25 minuters fiske. Sällan blir ju en jädra mer viktig än så här. Det är igång på Fäboträsket. Men nu har jag lärt mig av misstagen och nu ska jag säga att jag är glad att jag fick någonting idag. Och ska inte ta ut något mer i förskott. Men jag fiskar vidare. Jäkla kul att du ville titta förbi. We'll meet again. Det var någon som sa att fäbodjäddan är som anat bort en action. Men ibland så är det som om koen bildade session. Och visst är den rolig att tampas med ibland. Och det är ju rätt ofta man får en chans. Fäbodjäddan är som anat bort en action. Kalvträsk-TV. When there are no other alternatives.